hungrig så du börjar äta på din lilla handväska. Hon har varit så rolig nu. Under hela morgonen så med sin nya ryggsäck och nya rullväska. Och säger att hon ska resa tillbaka till Portugal. Men du ska ju få glass. Jag vill ha godis. Men glass är ju godare. Jag vill inte ha glass. Jag vill ha grön glass. Vi väntar på att Alma ska komma hem. Hon har sovit hos en kompis i natt. Det är helg. Och vi förbereder då för årets glasstest av GBs glassnyheter. Och vi har liksom aldrig visat er hur det ser ut bakom kulisserna när vi gör en sån här video. Så vi tänkte så här, vi visar lite. Alltså hur vi liksom flyttar om hemma när vi ska göra de här grejerna. För att det är ju lite så här, alltså det är stökigt överallt. Förutom då här, nu ska vi se. Där står det stativet. Du ska sitta där. Ja, du ska få sitta där. Och så har vi ljuset så där bakom. Just. Så att det blir liksom bäst ljus. Och så ser vi till att städa liksom precis bakom den bild som tittarna ser. Alltså som ni ser. Just det. Och så brukar det vara jättestökigt bakom kameran. Ja, men jag visade ju det. Köket ser ut som hej, kom och hjälp mig. Ja. Och det kan du ju göra. Oj, här står en resväska också mitt i allt. Jag ger dig den, men ja, okej. Okay. Ja, och jag håller ju då på med det här för att kanske förhoppningsvis bli lite snyggare här då. Mm. Vad gör du? Inget. Jag läser. Almas KP. Du passar på att vara i hennes rum när hon inte är hemma, eller? Mm. Är du pepp på glass? Ja. Nu kom solen också. Nej, du inte kom solen också. Nej, okej. Okay. Solen kom inte nu. Laura är på världens knasigaste humör. Bort med dig. Är du farmor nu? Ja. Åh, herregud. Ja. Vi är ju ganska ljuskänsliga när vi spelar in en sån här typ av video där vi sitter allihopa framför kameran. Jag tror du får förklara vad du menar med ljuskänslig. Ja, men alltså när man sitter, vi måste göra det när det är dagsljus. Vi måste ha dagsljus och vi måste ha dagsljuset i ansiktet allihopa. Och det innebär att vi måste göra det mitt på dagen. Och när vi bor här i Sverige på vintern så är det ganska få ljusa timmar. Och det gör att eftersom barnen är i skola och i förskola på vardagarna så kan vi bara spela in en sån här video på helgen. Så att ja, vi är väldigt hårt begränsade. Det är därför det blir ganska mycket vardagsvloggar här nu i januari, känner jag. Ja. Exakt. Så där. Nu ser det hyfsat ut. Den här kladdiga spegeln, den ser man ju inte där bortifrån, så att den kan vi putsa sen. Hej. Hej. Har du haft det bra? Jättebra. Kolla, jag har gjort henna. Jag ser på pennan. Ja, vad fint. Pennan eller hennan? Hennan, faktiskt. Stänger du dörren, Alma? Ja, självklart. Tack. Är du sugen på glass? Ja! Jag vet inte om det finns någon grön glass. Ska vi kolla det? Ja! Kom då. Det finns jordgubbglass. Ja, det vet du att det finns jordgubbe. Jag har jordgubbe. Ja, den där får jag för en sån. Ja. Har du redan ätit? Du har fuskat. Jag har ätit som med Emilia. Med Emilia, ja. Ja, när du hade barnvakt häromdagen, då gick du till frysen och tog en sån här som vi skulle ha till testet. Blev mamma glad då? Nej. Precis. Och du ska inte äta den nu heller. Vi ska ju testa. Men du, det finns ingen grön. I'm so sorry. Men det finns massa andra färger. Ska vi köra nu?
Är du redo? Okej. Hämta dina syskon då, så kör vi. Kom då. Jag kommer. Det var Harry. Ska vi ta ut glassen? Nej, men vi tar en i taget. Kolla här, här ska vi sitta. Först måste vi sätta oss. Jag vill ha Är du klar? Där i hörnan. Jag sitter här och är tyst och väntar. Jag försöker inte störa när du jobbar med kameran. Och ja, vi ska justera bordet här lite grann och sen ska vi köra igång. Ja. Nu! Nu kör vi! Testa glass! Yes, årets glassnyheter från GB. Vi kör igång direkt. Ja. Ja. Magnum Wonder Golden Toffee. Den ser ut så här. Det var kallt. Det var gott. Mm. Det var kallt. Mm. Mm. Det brukar vara kallt med glass. Mm. Väldigt mycket kolasmak. Mm. Toffee, alltså. Mm. Den var jättegod. Väldigt söt. Mm. Mm. Faktiskt. Men jag fattar inte riktigt vad de här små plupparna är. Nej. Men jag tror att de är almond. Såhär mandel typ. För det var en mandel på bilden, tror jag. Jag tror att det är kanderade mandelpluppar i skalet. Ja. Jag tycker den här var jättebra. Men jag tycker det är lite dumt att de har gjort liksom som en sträng. Nej, jag har kokojacka. Jag tror jag hade gillat det mer om det bara var vanilj i mitten. Ja, men vet du vad jag läser här? Att glasskärnan är av daddel och toffismak. Så det är daddlar också i den här. Jaha. Mm. Och det är ju lite speciell smak. Mm. Gillar du glassen där då? Gör. Vad bra. Med cola. Cola, ja, precis. Men vad ger du för poäng då? 1-5? Nej, 0-5. 0-5. 6. 6. Okej. Okay. Jag tror att hon gillade glassen. Mm. Jag undrar om hon ens syns, för hon håller hela tiden glassen där framför ansiktet. Så kan det vara, med stora glassar. Jag ger 4. Jag tyckte den här var jättebra. Jag ger 4. Ger du också 4 nu? Mm. Okej. Okay. Jag ger 4,5. Wow. Jag ger 4,5. Jaha, då ger du också det. Jag ger 3. Oj. Jag ger 3. Jaha, då ger du också 3. Ja, men vad bra. 3 får den av mig. Och jag ger den här glassen 3 poäng. Jag ger 3 poäng. Glöm inte att trycka tummen upp om du gillar att se på när vi testar glass. Ja! Twister Cosmics. Det är en pinnglass med härliga färger. 1, 2, 3. Fruktig. Isig. Jättegod. Jag har även hört att den här ska färga tungan lila. Va? Det står det på. Oh, det står det på. Ja. Jag har rosa. Kalorstjortan. Jag har rosa. Och du har rosa där. Jag har rosa. Och vad? Svart också. Mörk lila kanske. Väldigt barnig glass tycker jag. Ja. Det här känns inte som typ en gammal person som ska köpa. Jag tycker den känns vattnigare än original Twister. Mm. Mm. Varför ser den inte bra? Få se. Den är helt normal typ. Ja, men Lauras tunga då? Visa tittarna. Ja, jag vet inte. Jag vill inte köpa en glass som färgar min tunga. Det står faktiskt det på. Colors your tongue. Berrylicious. En sak att ha i åtanke också det är, kan den färga tungan så kan den färga kläder. Så det här är inte en glass för finare tillfällen. När barnen är uppklädda och sådär. Och det är varmt ute. Jag vill ha jackorna.
Vill du ha jackorna på dig? Fryser du? Ja. Ja, alltså årets glassnyheter kom väldigt tidigt. Väldigt tidigt. Mm, slutet av januari. Nu är vi början av februari. Jag måste ha jackorna och gå ut. Ja. Tidigare år har glassnyheterna börjat komma i februari, mars typ. Ja. Mm. Okej. Okay. Jag vill gå. Ja, men ew. Okej, okay, jag sätter bort. Det är min mun, ew. Ja, du som är delad klubb, det här är första glassen för dig. Jag ger 2,5. För jag gillar inte att den färgar tungan. Och den var ganska vattnig. Och det känns som att den smälter väldigt snabbt. Jag ger 2 poäng. Jag ger också 2 poäng. Jag ger... Nej! Hur ska jag göra det? 10 poäng! Vi ger inga 10-or. Mm. Okej, okay. 5 poäng! Ja, maxpoäng alltså. Var den så god? Mm. Du älskar den, ja. Wow. Vad tycker du, Laura? Hur många poäng? Rosa och va? Och blå och va? Magnum Euphoria Pink Lemonade. Det är en glass med vitt chokladöverdrag och röda små prickar. Det står att det är citronglass med en kärna av hallonsorbet, överdragen med vit choklad och en blandning av poppande godis och socker med fruktsmak. Mm-hmm. Det var mycket av allt. Man känner hur det poppar. Är det sant? Mm. Kan jag få smaka lite här då, Laura, eftersom du redan ätit en sån här? Ja, men också. Mm. Ganska kul faktiskt. Mm. Typ key lime pie. Mm. Har ni ätit det? Nej. Key lime pie. Key lime pie. Jag tror inte att det är speciellt många som ätit key lime pie. Det är klart de har. Har ni ätit key lime pie? Kommentera nedanför. Mm. Det är en amerikansk liksom citrondessert. En paj. En citronpaj. Mm. Mm. En citronpaj. Mm. Låter inte det gott? Smakade det här lite citronpaj? Ja. Vem passar den här glassen för då, tycker ni? Typ alla. Tycker jag nästan. Mm. Jag har glass. Ja, jag vill ha glass, men du har den. Här, du kan få min. Du får min. Jo, klart. Alltså, jag vill inte ha mer. Va? Men... Den var jättegod, men jag vill inte ha. Men, för grejen är den att jag tycker nästan att det passar för barn på grund av popping candy, det är såhär hallon i mitten och det är ganska goda smaker. Fast även för vuxna, för den är liksom inte, alltså den är liksom inte för mycket, även fast det är väldigt mycket saker. Visa den där mitten då. Så här ser det ut. Jag vet inte om man ser. Nej, jag vet inte om man ser, men ja, det är hallon i mitten i alla fall. Jag ger den här 4 poäng, det är min högst ratade vita chokladglass genom tiderna. Ooh, wow. Jag ger den här en svag 2. Jag ger den här en stark 3. Gå. Jag tror hon sa 2, eller? Gå. Gå. Den var god. Ja, okej. Okay. Den var god, tyckte Laura. Men då kan jag ge poäng för båda oss. Vi säger 3 poäng. Cornetto citron. Det är en klassisk cornetto strut med citron. Smak. 1, 2 och 3. Mm. Oj. Oj, vad speciellt. Det är ju hårt. Mm. Citronkrämen är hård. Nej, den känns lite gammal. Ja, men den har samma konsistens som choklad liksom. Nej, fy Laura. Pruttade du? Jo. Nej, fy. Är det en dålig mix eller med glassen? Ja, men alltså. Jag tyckte inte alls att glassen var god. Med prutten? Nej, men jag tyckte inte att den var god innan heller. Kuppa. Nej, det här var som en dålig key lime pie. Ja, i jämförelse med den förra glassen. Ja. Ja. Eller varför är allt typ lemon? Ja, intressant. Är det nya trenden? Det är Lennon och Fick. Nej, inte Lennon. Vi sa lemon. Limau, du vet. Citron. Lemon. Lemon. Harrys bästa kompis i Lissabon heter Lennon.
Men ja, men hon sa Lennon och Felix, så båda de är mina bästa kompisar. Ja, men det var inte de vi pratade om. Vi pratade om Lemon. Mm, det verkar vara en trend. Ja, det verkar vara en trend. Ja. Nej, den här var inte så bra. Nej, men man kanske skulle behöva äta hela, jag vet inte. Det orkar man inte riktigt nu. Glassen var också lite frostig, ungefär som att den har smält och sen fryst igen. Mm. Nej, jag tror att det är något med den här citronkrämen som gör att den känns lite... Ja. Lite sunkig. 8 års smak. 8 års smak? Det är nytt. Den kommer smälta. Den kommer smälta, ja. Ja. Vad ger du för poäng då? 5. Okej. Alma? Jag är 0 poäng. Jag tycker den var jätteäcklig. Och den var typ sur på något konstigt sätt. Ja, nej, jag gillar den inte. Blir det alltså en... No. Ja, ah, jag med. No. No. Jag ger faktiskt 1 poäng. Gav du också 1 poäng? Ja. 1. Mm. Ja. Så 1 5, 2 1 och 2 0. Magnum Chill Blueberry Cookie. Den ser ut så här och det är en veganglass. 1, 2, 3, 4, 5. Gubbchoklad. Ja. Ja, väldigt mycket gubbe i choklad. Väldigt mycket kakao. Mm. Den här var jättetråkig. Ja. Alltså, vaniljen smakar inte vanilj. Nej, men det är för att det är vegan. Men det kan ju smaka vaniljen då. Ja. Vanilj, alltså vanilj är väl, kommer väl från en orkidé, eller? Jag har faktiskt ingen aning. Eller är det kanel som kommer från en orkidé? Jag vet inte, Axel. Alltså, jag tyckte den här var så extremt tråkig. Den alltså... är faktiskt god. Den är faktiskt god, tycker Laura. Ja. Alla tycker ju olika, såklart. Men ja, jag tyckte inte att den här var god. Den passar typ för äldre. Äldre veganer. Äldre veganer. Äldre tråkiga gubbar som är veganer. Nej, gud vad taskigt för alla de som älskar den här glassen. Nej, jag skojar bara. Men den var tråkig i smaken. Varför skulle det... Det blir taskigt mot alla äldre att säga att den passar äldre. Vad tycker du, Harry? Noll superhjälte! Gigantisk noll! Nolla, du är en nolla! Du är en nolla! Du är en nolla! Jag ger den 1 poäng. Ja, jag ger den här 0. Jag tror att det här kommer vara den glassen som ligger kvar i alla glassfrysar i slutet av sommaren. Jag ger faktiskt också 0. Det här var den sista av årets glassnyheter ifrån GB. Ja. Och vi har en dagens fråga till er. Kommer du ihåg vad du ska säga? Ja. Vilken glass är ni mest peppa på att testa? Kommentera nedanför. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Prenumerera, kommentera, ställ frågor och ha det jättebra. Så ses vi snart igen. Hej då!